Gå till inställningarna, konton och välj lägg till konto. Välj därefter företagskontakt. På det här viset kommer du att få in kalender och e-post från Office 365. Skriv här in din e-postadress förnamn.efternamn@edu.vasa.fi. Skriv därefter in ditt lösenord. Tryck därefter på manuell inställning. Och istället för Edu Vasa.fi som server ska du skriva in outlook.office365.com. Tryck på nästa och välj på att inställningarna har laddats ner. Tryck på nästa, kontot skapas och nu finns inställningarna för Office 365s kalender och e-post i din telefon. Du kan gå till kalendern och välja vilka kalendrar som ska synas i din telefonapplikation. Du kan alltså ha fler än ett konto installerat. Och här väljer du vilka som syns.